Då var vi tillbaka i pressen igen. Och idag var vädret ganska fint faktiskt. Så jag tänkte att vi kunde pressa oss en glass. Glass som har fastnat överallt. Och här har vi då kakglassdelen. Bockland. Här börjar det rinna massa. Oh, vad gott. Hoppas jag ni tyckte om denna glassvideo. Så hörs vi i en annan video istället. Och sen hade jag glömt att i förra videon lägga in någon liten slow motion. Så det kommer nu. Hey,